Ja, idag är vi i Leksand och nu ska vi träffa Ylva och Mats Boxmark som ska visa oss allt de kan om beridet bågskytte. Det är precis som det låter. Man rider på en bana, på en häst och skjuter pilbåge. Häng med! Det är varmt här idag. Hallå Leksand! Hej! Då har vi kommit hela vägen upp till Nordpolen nästan. Välkommen! Välkommen till kylan. Tack snälla. Ja, jag är inte riktigt klädd för det här. Jag tycker att allting ovanför Stockholm är Norrland. Men det blir dålig stämning nu direkt. Men det är inte så kallt ändå. Nej. Men lite får du ekipera. Ja, men jag får kanske ta på mig lite mer. Men vi får väl upp värmen när vi kommer igång sen. Vi kan gå in och värma oss. Bra idé. In och värma oss. Vi börjar där. Ja. Det var lite mindre kallt här inne. Verkligen. Hur hamnade ni här i Leksand? Är ni härifrån? Jag är ju född och uppvuxen här i Leksand. Nu bor vi ju i Rättvik. Och du är härifrån? Jag är importerad brukar jag säga. Importerad? Ja, jag är faktiskt från Stockholm. Vi ska ju prata om beridet bågskytte. Och det här är någonting som jag helt ärligt kan säga att jag kände inte till fram till bara för någon månad sedan vi började planera det här. Så kan inte ni ge mig liksom en introduktion till hur upptäcker man beridet bågskytte? Det kan ju vara som en slump ibland för dig, eller hur? Ja, det var det historiska intresset och då för turnerspel. Vi startade upp en förening här i Leksand. Jag och några kompisar tillsammans. Men då var det en utav killarna i gänget. Han skjuter båge och sådär. Och han sa så här: "Hörni, jag har sett någonting på YouTube", sa han. Ja. För beridet bågskytte är inte med i turnerspel annars? Nej. Det är inte en gren. Nej. Och det här var 2006. Så det var väldigt tidigt. Och det var innan sporten hade etablerat sig i Sverige överhuvudtaget. Så 2009 gick ju den första tävlingen i Sverige. Men vi var lite före. Och Ylva, hur kom du i kontakt med det här första gången? Kan du komma ihåg ditt första minne av liksom att se eller uppleva beridet bågskytte? Ja, alltså bågskytte. Jag var ju en sån här pojkflicka när jag var liten. Så jag lekte ju Robin Hood alltid. Så det har funnits. Sen blev det lite naturligt här när jag flyttade upp hit till Dalarna. För att vi kom i kontakt med han som gjorde en modern sport av beridet bågskytte. En ungrare som heter Lajos Kasai. Vi träffade honom på en internationell sportfestival i Turkiet 2012. Jag personligen fastnade för han red sina hästar utan huvudlag. Och det lockade liksom mig då. Så att sen såg vi till att utbilda oss i det. Och på den vägen är det. Men vet du vad, då ska ni få utbilda mig lite grann här. Och jag tror säkert många där hemma. Men hur går det till? Alltså hur fungerar liksom? Vad är regelverket? Eller vad är det för förhållanden man jobbar efter? Det går ut på att under en utsatt tid, idealtid, rida en bana och samtidigt skjuta på mål. Och all tid som är under idealtiden får man tillgodoräkna sig som poäng. Plus tavelpoängen. Vet du vad skönt att det finns någon som kan förklara en sport på ett så enkelt sätt. För jag fattar ju båda de två variablerna. Både tiden och att skjuta på tavlorna. Kontra till exempel jag som håller på med dressyr. Försöker förklara det på en fest för någon liksom på enkelt. Jag fattar ju fortfarande inte. Jag har hållit på hela mitt liv med det där. Det som är grejen här, du får inte hålla några tyglar här. Utan du ska lägga ner tyglarna och du ska lita på att hästen tar dig framåt från punkt A till punkt B. Och du ska skjuta pilbåge. Jag måste se vad jag har för försäkring. Och idag så har detta blivit ett jättestort intresse för er. Ni livnär er på det här, eller hur? Så ni driver ett företag runt omkring beridet bågskytte delvis. Kan ni inte berätta lite om det? Ja, vi träffar ungefär 200 personer varje år som lär sig det här. Och det är ju många som upptäcker det som ett bra komplement till vad man än håller på med inom ridsport. Ja, just i och med att du måste gå tillbaka till dina primära hjälper, sits och röst. Och då har man mycket nytta av det i vad man än gör med häst. Ute i Europa är det jättestort också, Mats, som sport.
Som idrott växer det ju ganska lavinartat kan man säga. Ja. Frankrike är det stort, Tyskland. I Ungern är det ungefär 10 000 utövare. Oh, wow, så det växer jättemycket där. Och ni har ju rest hela världen tack vare det, eller hur? Visst är det så? Ja. Fått uppleva, varit i Japan. Och vad är ert bästa minne från era år inom bridigt bågskytte skulle ni säga? Mats VM-silver i Ungern 2018. Såklart. Var väldigt stort. Av förklarliga skäl då. Men sen är det nog Japan. För det var lite som att gå in i en Shogun-film liksom. Ja. Det är fortfarande lite overkligt att vi har varit där. Ja, jag förstår det. Om man tittar på vilken typ av häst skulle du säga, Ylva, är den optimala hästen för bridigt bågskytte? Vi tittar ju på hur pannbenet är, eller vad man ska säga, hur mentaliteten är. Och vad menar du med det? Lite modig, lite nyfiken, lite framåt, underlättar men ändå väldigt lugn. En häst som fixar att fatta egna beslut. Men det spelar ingen roll vilken ras du använder, för alla hästar kan lära sig det här. Och de lär sig framförallt mod och vara mer modiga och framåt. Så det tycker vi är jätteroligt. Och du som har tränat upp flera, både ryttare och hästar inom detta, vad skulle du säga, liksom, var börjar man när man ska, liksom, vad är de första grundstenarna skulle jag säga? Vi ska ju titta lite på det här, men förklara lite grann vad börjar du, när du får en ny häst eller ett nytt ekipage, vad vill du liksom etablera först? Då vill jag etablera en bra relation. Om jag ska träna hästen så vill jag gärna jobba hästen löst först. Och stå kanske och skjuta lite lätt i marken så att hästen får vänja sig vid rörelse och undersöka sakerna i sin egen takt. För det är någonting som är en röd tråd, att allting måste gå på hästens premisser. Och då behöver man liksom inte göra om någonting sen om man gör grundarbetet bra. Så det skulle jag börja med att göra. Och sen successivt då så skjuter man lite hårdare och går bredvid. Sitter upp, står still och skjuter från hästryggen. Och så börjar man alltid skritt då. Först i skritt och sen så ökar man tempot successivt. Ja, och det hänger ihop med hur fort den som sitter på kan ladda om pilar. Oj. För där har vi märkt ju att den stora utmaningen för oss människor är att vi kör galopp på en gång. Ja, du beskriver mig nu direkt, för jag är nästan redan i galopp. Ja, och hästen klarar ju det fortare än vad människan klarar. Men vi glömmer ju bort att vi också ska träffa tavlan liksom. Ja, det är min akilleshäl för det där med att träffa tavlan. Du får se hur det går här när vi gör oss ut. Vi behöver ju också miljötränas. Ja. Det är många gånger man glömmer just den lilla biten, att vi människor behöver miljötränas. Och framförallt då i miljön till succé. Man vill ju lyckas direkt, så fort som möjligt. Och i det så går vi också upp i puls. Och hästarna, de vill ju följa med på det. Ja. Så här är ju våran miljöträning. Ta det lugnt. Just det. Även du behöver skritta. Karl. Ja, vi får väl se här. Jag ser att det är lite hästar som springer utanför fönstret nu. Och jag känner att jag är supersugen på att joina dem och ge oss ut i ridhuset. Och så ser vi var det landar helt enkelt. Kul. Spännande. Oh, wow, det här är inte som hemma precis. Grunden för att lyckas hyggligt att träffa den där tavlan, nu backar vi till programmet, det är 3 saker. Ja. Jag kallar det för konstanter. Konstant 1, greppet. Konstant 2, knockläget. Konstant nummer 3, kraften. Hur långt drar vi upp vågen? Och här... Jag är rädd att den kommer att säga... Ja, det ser lite så ut, men de håller. Nu skjuter vi. Ska vi skjuta. Nu ska vi skjuta. När du siktar, då tittar du instinktivt. Det här är instinktivt skytte. Du tittar där du vill träffa. Du låter båghanden sträva mot där du vill träffa. Spänner upp till din sköna fläck på kinden, konstant nummer 3. Och öppna handen. Nu kommer vi till det här, när du ställer upp dig.
Ställ dig så som du står i sadeln. Var är din balans? Du kommer att rida på den här sträckan. Titta med alla ögon. Jaha, man kollar med alla. Upp till höger kind. Jag ska mycket längre, ja. Där. Oj. 100% bättre än sist. Den du! Man ska träffa längst ut, eller hur? Nu kommer vi till det här att vi ska inte titta när vi knockar på nästa pil. Bra, då kör vi. Ja, då går du. Oj, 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 du var snabb. Vänta. Ja, det var... Oj, ska jag göra allting medan jag rör mig då? Hela tiden i rörelsen. Ja, det är såklart. Fingrarna där. Oj, nu börjar snart... Nej, det är jävla skit också. Jag tar halvhalt här. Okej, jag går. Jag är rädd för att jag ska skjuta. Okej, så upp. Men nätet har jag hört det är extra om man klarar nätet. Jag får ta det bara på fart. Jag får bara vinna på att jag är snabbast ner. Ja, men du måste ha någon poängpil, Carl. Det är inte bara att få iväg pilarna. Man måste träffa för att få någon poäng. Jag tyckte det var läskigt att bara få iväg dem. Jag tycker att det alltid går så jädra fort och så ska man spänna så mycket. Det är ju så, den här grejen med att spänna så mycket, konstant nummer 3, den har världseliten problem med. För de inte orkar? Nej, för att de är för ivriga att skjuta. Så då drar de inte hela vägen. Och drar man inte hela vägen så har du inte samma kraft. Det är det, jag har samma problem som världseliten. Ja, jag fattar. Ja, men det känns det bättre. Ja, ska vi rida nu? Ja. Jaha Carl, nu har du fått lära dig hur det går till på marken. Ja, ett försök i alla fall. Ja, hur kändes det? Jättedåligt. Jag är också väldigt rädd för vapen. Ja. Jag tycker att det är läskigt att hålla vapen och litar inte på mig själv med sånt i händerna. Nej, men nu kommer vi till delen där jag tror du känner dig mest bekväm. Det börjar bra, det ser så ut här. Eller hur? Jag känner mig redan mycket mer avslappnad runt ett djur. Ja, och här har vi Barkos Fancy Cat. Fancy Cat? Fancy Cat, ja. Han kallas Barko för det andra är så jobbigt. Men han är en American Quarter Horse och han är 19 år i maj. 19 år i maj. Vi lägger ju ner otroligt mycket träning på hästarna i den här delen. Det är ju jätteviktigt att de inte är rädda för utrustningen såklart. Att de får ta det i sin egen takt. Och det gäller att tala om för dem vad deras uppgift är. För har de förutsägbarhet så kan de slappna av och då slappnar ryttaren av. Precis. För oavsett hur duktig hästen blir så tummar vi liksom aldrig på de här grejerna. För då kan det bli så att de fattar egna beslut och lite sådär. De ska göra det men under former för teamet då. För nu är ni ett lag. Skulle du vilja se Mats göra det först kanske? Jag har ju ingen aning om hur det här skulle gå till. Så om ni har någon häst här som Mats kan visa på så hade det varit kanon. Absolut. Då får han visa på Genial. Barko är stjärnan i stallet. Men Jalle är liksom stjärnan om du frågar honom. Fattar. Så han tycker nog att det är jättekul om han också får en liten del i det här. Då ska vi se nu när Jalle och Mats gör entré. Ja. Det såg svårt ut. Vill du prova? Ja, prova vill jag jättegärna göra. Det gör jag jättegärna. Ja. Då gör vi så att du och Barko går upp till start. Ja. Och där stannar du till lite grann och ger honom lång tygel. Ja. Och så skrittar du på lång tygel ända upp hit till mål. Och någonstans mellan start och tavlan så ska du knocka på en pil på strängen. Kom ihåg 3 konsonanter. Konstanter. Konstanter. Ja, inte konsonanter. Vokaler kan vi ha också. Vokaler. Ja. Det kanske blir Ja, det definitivt kommer bli Ja. Men du har ungefär 40-45 meter på dig till tavlan.
Och sen gör du precis som på marken helt enkelt. Fixar det, Barko. Så syns vi här. Du får hjälpa till här. Det får du... Ja, hand ta hand. Du får hjälpa till och säg till vad jag ska göra om det är att jag misstänker. Ja, men prova det. Ja. Kör vi. Då är vi här. Då gör jag med tygen där. Lägger ner tyglarna där. Och så hoppas vi att han... Okej. Jag försöker komma ihåg mina 3 här. Oj, jag har fingret där. Det här känns bra. Vänta. Okej, det är bra, Barko. Fingret där. Där. Sikta upp på... Nej! Ah! Jag satte den! Såg du att jag satte den eller? Ja. Vad dåligt med hejarop tycker jag. Jo, det finns en anledning till att vi inte tjoar och så. Jaha. För att allting som vi känner går ju ner i hästarna. Jag lekte med elden precis här, med andra ord. Lite så. Så att vi brukar säga att man får liksom vara stoneface tills man kommer i mål och då kan man vara... Då kan man vara liksom... Då får man fira lite mer. Exakt. Men härligt! Det var jättehärligt, det var jättekul. Visst är det en skön känsla? Ja, alltså just när pilen träffade. Fast jag hade ju tur att det var i skytte för jag tappade pilen en gång. Ja. Om man vill prova i galopp så kan du prova med att ha en pil på strängen redan från början så du slipper det här momentet. Lite. Kan jag få göra det en gång? Ja, vill du prova? Det vill jag jättegärna. Okej, Barko, nu är du och jag. Ja, då går vi. Så. Galopp, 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 galopp. Vi tar i trapp. Det var nära. Det var nära. Nu får man inte säga någonting här, utan måste man vara stoneface tills... Brrr, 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 brrr. Så, duktig. Det var typ. Vad sa du? Det är 3:e gången gillt. Ska jag komma upp då och göra en gång till? Ja, absolut. Jag har lite problem med galoppen där, men det är sista gången här nu. Okej, då har vi 3:e gången gillt i galopp. Barko, är du redo? Kom igen. Är du med, Bark? Galopp. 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 Galopp! På dig! Där, då har du häst i knäet. Jag tror att jag ska hålla mig till skritt ett tag till. Men nu har du fått prova. Det var väldigt kul. Och det gick väldigt fort. Ja, Mats, vad tror du? Har jag någon talang? Helt klart. Ridningen har du ju med dig. Bågskyttet. Ja, det är inte så illa pinkat av en trähäst som vi säger här i Dalarna. Nej, jättebra Karl. Du toppen roligt. Vill du söka en coach så ställer jag gärna upp. Definitivt så behöver jag en coach. Vad tror du, Ylva? Tror du att det finns något ämne här? Ja, du har ju hästkänslan och det är ju viktigast. Hästen är nummer 1 i det här och lägger man ner liksom tiden på hästen så går det oftast väldigt bra. Det har varit 2. Jag tackar jättemycket först och främst. Jag ska tacka er också, men först vill jag tacka till Jalle och Barko som har ställt upp här idag och visat och varit tålmodiga lärare för en superamatör. Och sen såklart jättestort tack till er båda för att vi fick komma här i en kall dag på våren och uppleva Brid bågskytte mer. Så stort tack Mats och Ylva. Tack. Det var jätteroligt. Kul. Nu rider vi! Ja, woho! Mot framtiden och vidare. Mot framtiden och vidare, just det. Ja. Kung Arthur, det vet det här, Kung George heter Robin Hoods... Kung Rickard. Kung Rickard är det. Ja. Rickard Lejonhjärta är det. Lejonhjärta. Ja.